Nu ska vi göra om samma simulering som tidigare. Det vill säga en brand i en buske som blir större och större. Vi gör på samma sätt att vi går in och väljer vilken typ av rök vi vill ha på den första bilden och väljer samma, det vill säga Eaves. Vi lägger till den och drar ner den i busken. Det vi gör som skiljer sig mot förra gången är att vi går in och redigerar egenskaperna på den här röken vi har lagt till. Det gör vi genom att klicka på knappen Edit ute i högerkanten. Då får vi upp en mängd lageregenskaper här nere i mitten, eller nere till vänster. Där finns en egenskap som heter Event Times. När jag klickar på den så får jag möjlighet att ställa när effekten ska dyka upp. Den ska börja med en gång. Om den ska tona in, fade in. Hur länge den ska vara om den ska tona ut. I det här fallet så ska vi ändra fade in till att bli 5 sekunder. Här kan jag klicka på plusknappen eller jag kan skriva in siffrorna manuellt. När jag har gjort det så klickar jag på Finish Editing. Vi lägger upp en bild till. Vi gör som vi gjorde förra gången. Går till Slide. Kopiera. Add New. Går tillbaka till Library. Och väljer Fire istället den här gången. Vi vill lägga till en brand. Jag väljer samma brand. Fire Smoke 1. Add. Och lägger över den på busken. Och på samma sätt nu för att få en snyggare bildövergång så väljer jag Edit, Event Times, kör upp Fade in till 5 sekunder, det vill säga att den ska tona in under 5 sekunder, Finish Editing. Återigen samma sak, Slide, Add New, ser till att kopiera rutan ifylld, går tillbaks till Libraryt, är i Fire. Och väljer en större då brand, Fire Main. Jag lägger till den på samma sätt som tidigare. Edit. Event Times. Tona in under 5 sekunder. Finish Editing. Jag ska nu lägga till röken på samma sätt som förra gången. Men den ser lite konstig ut, så jag väljer Smoke. Black. Add. Ser den ju lite liten egentligen för att passa in här. Så jag ska ändra två saker när jag ändrar egenskaperna på den här. Jag går på Edit. Jag ska ändra storlek, det vill säga size. Och jag drar i dragreglaget till att få upp den till att bli en lagom storlek för den här branden. Jag lyfter upp den på sin plats igen. Jag tycker att det ser väl okej ut. Sen går jag ner och ändrar Event Times. Och även denna ändrar jag till att fade in på 5 sekunder. 6 sekunder blir det. Finish editing. Om vi tittar på den här i presentationslägen nu, då börjar jag med pilarna. Går tillbaka till den första bilden, pil bakåt. Trycker på knappen P för present mode. Och då ser vi att nu börjar det väldigt långsamt här istället utveckling. Det vill säga röken tonar in. När jag sen som instruktör känner att det är läge att titta på nästa bild, så klickar jag på pil framåt, det gör jag nu. Och återigen så, det händer ingenting med en gång utan sakta tonar den här effekten in. För att titta på den sista bilden som vi gjorde med elden och röken så trycker jag nu. Och då ser vi att även det tonar in. Det vill säga ett mycket snyggare sätt att göra sin presentation på. Och som inte uppmärksammar övningsdeltagaren så mycket på att man har gjort en åtgärd som övningsledare.